Hallå! Nu är dags för en mattekluring igen. I fredags hade vi vårt 7000-party. När vi firade att vi hade passerat 7000 besökare på vår matteblogg. www.mattehososs.se. Jag hade köpt 3 påsar med bilar. Vi la alla bilarna i en hög. Och så fick 2 elever dela upp de här bilarna. Det blev till slut så att alla barn och vi 2 fröknar fick vars 21 bilar. Hur många bilar var det i högen från början? Ja, fundera, räkna, gör lite beräkningar, rita gärna, skriv vad du tänker, kom fram till svaret och så lämnar du till mig. Och så hoppas vi att det går bra så att du får betalt. Lycka till!